den brandman som körde var en bland de mest erfarna vi har i Kån när det gäller utryckningskörning. Men det är ju alltid så att det är ju hastighet som gör det. Men vi åker ju på utryckning. Vi ska ut och rädda andra människor. Och sen att man möter då ett fordon precis i en kurva. Du kommer ut, bilen skär ner och du får ett kast. Jag vet inte vad man ska utbilda sig för att klara sånt här faktiskt. En massa olyckliga omständigheter som har lagts uppe på varandra, känns det som. Den 12 juli 2012 är deltidskåren i Smedjebacken på väg till en trafikolycka. I en vänsterkurva på en smal landsväg får brandbilen möte med en lastbil. Styrka åkte ut, två bilar åkte härifrån. De fick väl då när de har åkt ungefär, ska vi säga, 1,5 mil kontakt då med SOS att Skinnskatteberg då som vi har då släckavtal med Skinnskatteberg var på väg. Så att ungefär i Malingsbo fick vi då information om att då var Skinnskatteberg styrkan på plats. Samtidigt kommer ytterligare ett larm om en annan trafikolycka längs samma väg. Det framkom väl inte i det första skedet att det var vårat släckbil som var involverad i olyckan. Man hörde då SOS kontakta då ambulans, omdirigera styrka till den där olyckan. Och även då våran första bil. Så de tog beslut och vände då mot olyckan, men visste inte då vid det skedet att det var vår egen bil som låg i diken. Och när jag kom ner på plats så var då våra killar med våran första bil på plats. Några ambulanser kom med och någon polisbil var där också. Och tre utav brandmännen satt då på vägren. Och nedanför då, ravinen nedanför en 6-8 meter, där stod då våran räddningsbil. Rejält intryckt och var nu i taket. Och då fick jag då information att två stycken satt kvar i fordonen. Så våra killar då, de börjar ju och försöka då att få loss de här två som de satt ju fast. De fick ju erbjudande att avsluta det här arbetet. De tänkte att det är ju i alla fall arbetskamrater man tar hand om. Men för deras del så sa de nej, vi vill vara kvar, vi vill innan vi får loss våra kamrater. Och det kändes jättebra för dem då. Och det accepterar vi ju. Men när vi har fått ut den sista då, så då tog då Ludvika tillsammans med Skinnskatteberg över och stannade kvar på platsen och vi åkte hem då med våra styrkor till station. Kommunens POSOM-grupp aktiveras och ett stort efterarbete börjar. Förutom att arbeta med sorgen över två avlidna arbetskamrater blir också trycket från pressen ganska hårt. I Sverige åker räddningstjänsterna på över 90 000 larm per år och trots så många utryckningar är olyckor av det här slaget ovanliga inom räddningstjänsten. Docent Jörgen Lundelv har under 10 år tittat närmare på olyckor där utryckningsfordon varit inblandade, både ambulans, polis och räddningstjänst. Ja, så de viktigaste slutsatserna av min studie är att det finns så mycket material. Det finns så mycket kunskap som inte tas tillvara och återföringen så att säga, av den erfarenhet som finns från de här krascherna måste, menar jag på, komma alla till del i olika organisationer då, när det handlar om beredskapsfunktion. Så att säga, va? Vi måste bli bättre att lära någonting av de här krascherfarenheterna som finns. Va? Inom Storstockholms brandförsvarsförbund har man en veckas körutbildning. För att förbättra utbildningen har man haft ett visst utbyte av erfarenheter med andra räddningstjänster. Vi var nere i Göteborg för ett par år sedan då och träffade deras ansvariga. Då. Det var jag från Storstockholm, det var en kollega från Södertörn då och sen var det då från Göteborg och så var det från några andra ställen neråt landet. Då. Och vi träffades där för att gå igenom oss och byta erfarenheter med varandra och sen hur har ni gjort och hur har vi gjort. Och sen har vi använt oss av varandras program. Då. Och det gav oss väldigt mycket för att se hur andra hade gjort det. Och man fick lite sån här, ja men det där var bra, det där måste jag ta med i våran utbildningsplan och så vidare.
En vecka på heltid för körutbildning får brandmännen i Storstockholm. Utbildningsplanen för den veckan har nu setts över. Så idag har vi gjort om utbildningen lite, att man gör den här första dagen då, där testar man hur man är när man kör vanlig personbil och kollar över om man klarar av att hantera en personbil i en manövergård, undanmanöver, bromsteknik och allt sånt. När man har klarat det, först då får man gå vidare över till tyngre bilar. Och då kör man samma sak där, att då kör man teoretiskt, man kör praktiska övningar med tunga bilar, man åker ut i trafiken och så hela den vägen. Man åker till halkbanan och så vidare och så kör man den vägen. Och det är där vi har gjort en stor skillnad på, att vi har märkt att vi behöver kolla redan från början att man kan framföra en personbil innan man sätter sin lastbil. Inom Stora räddningstjänstförbund är det relativt lätt att få till utbildningar av olika slag. I en liten räddningstjänst eller för en deltidskår är det betydligt svårare att få tid och resurser att räcka till. Utryckningskörning, det är ju någonting som vi har övat. Det ligger ju med i våra övningsschema. Men frågan är kanske, ska man lägga krut ännu mer på det? Efter en sån här händelse. Man kanske övar för lite utav det. Men då tar man kanske resurser ifrån annat istället som... Då händer det en olycka där och jaha, varför har ni inte övat det här då? Så det blir ju en ond cirkel på något vis. Så på något vis så skulle det egentligen vara skönt att ha någonting bakom ryggen som talar om att så här ska ni göra. Ungefär som kalla och varma rökövningar. Så här många övningstillfällen ska ni ha. Så här många gånger ska ni öva utryckningskörning. Så här ska det se ut. Det skulle vara en trygghet tycker jag. Varför har man inte en utbildning? En generell utbildning som gäller för alla. Ska man åka eller köra utryckningskörning, då ska man gå en utbildning som är lika för alla. Och det ska vara ett krav. Nackdelen där, det är ju det att de här mindre kårerna, de har inte de här resurserna och den här ekonomin att gå de här kurserna. Det är där det spricker lite. Man skulle kunna på ett eller annat sätt, någon typ som vi går i våra andra skolor när vi lär oss, en mindre summa, så gick man till typ MSB eller någonting, så fick man en grundutbildning. Det här är en grundutbildning i utryckningsförarkörning. Varsågod, den här får du. Men en gemensam utbildning som är ett krav för alla som kör utryckning, då pratar jag inte bara brandkår utan även ambulans, polis och det finns ju de här blodtransporter, gasjourer, det finns alla möjliga som kör utryckning. Bussförare och lastbilsförare, de har fått ett yrkeskompetensbevis som bygger på ett EU-direktiv. Truckförare har fått sina truckkort. Lokförarna, de har också fått sin gedigna utbildning då, med skärpta medicinska krav för lokförare. Men vem pratar om skärpta krav för utryckningsförare idag? Utryckningsförarna, de är frånkörda och har inte samma status som en truckförare eller en lokförare. Man säger att vi ska vara väldigt duktiga på att köra bil. Man kräver att vi ska bli bra chaufförer. Vi ska vara bättre än en medelsvensson, om man nu får uttrycka sig så, och hela det programmet. Men man ger inte förutsättningar för oss. Däremot har polisen fått det. De har inte bara möjligheter som vi att öva manövergård och grejer. De kan ut i trafiken och köra utryckning under övningssyfte. Alltså relativ hastighet från 70 uppåt kan de göra på. Det ingår i deras utbildningsplan och det finns med i lagtexten att de har tillåtit sig det. Men det har inte vi. Utan när vi ska öva, det är när vi åker larm. Och då kan man inte öva, utan då måste man koncentrera sig på larmåkat. Här behöver vi få en lagändring som gör att vi också har tillåtelse att göra de här på avsedda bra platser där man kan åka. Och det finns på nästan alla platser i Sverige där man kan välja ut en vägsträcka att här kan vi öva såna här saker. Grunden för att det ska kunna bli en lagförändring, det är att en myndighet går in och begär det. Enklast är ju att MSB, som är en statlig myndighet, tar tag i den här frågan och begär det här och säger att nu måste brandförsvaren också få möjlighet till det här. När man åker iväg på ett larm gäller det att man mentalt förbereder sig för vad som väntar när man kommer fram, men också på vad som kan hända längs vägen. Jag tror att man mentalt kan förbereda sig på det viset att det bästa är att komma fram på det här uppdraget. Det finns förväntningar att det ska gå snabbt, men tidsvinsten den är så liten så att det lönar sig inte för dig att köra så där fort. Och därför så tror jag att det är viktigt att i den mentala beredskapen tänka så här, att jag ska komma fram och ge den hjälpen. Och när jag kommer fram så ska jag vara i det skicket också, och min kollega också, att vi kan ge den hjälpen.
Oavsett hur mentalt förberedd man är kan olyckan vara framme. Extra jobbigt blir det när det är kollegor som drabbas. Ja, så som chef när man kommer ut dit och det sin egen personal, det går inte att som beskriva egentligen känslan av maktlösheten och hela den biten. Mitt i alla svårigheter upplever Lasse Andersson att stödet från kollegor runt om varit stort. Det kom ju mejl från hela brandkårs-Sverige, från Finland, Norge, Danmark, ända nere från Spanien. Jag menar, vi hade ett hav av blommor här uppe, det var helt sanslöst. Helt enormt alltså. De ringde till oss och de erbjöd oss personal och vi fick komma och hämta en bil. Så det märks att vi är en rätt så speciell yrkesgrupp alltså. Att vi ställer upp för varandra.